Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. Nämen hejsan svejsan och välkomna till ännu ett, vad heter det, Lucky Islands på Fiskarna 98s YouTube-kanal. Så, vi väljer bara ett litet kit så vi får ett stensvärd och sen sätter vi igång. Ska vi se. Vad får vi för att få lite morötter? Vet du vad det är? Massa potions. Regeneration, healing, harming, swiftness och poison. Vad bra det. Får vi lite blandade brygder. Oj, där smalde. Vad fick vi nu? Nu fick vi en pil, eller pilbåge, några spectral arrow och pilar som heter någonting som, eller det verkar vara bugg. En blixt till alltså. Ah, ja. Så vi tar lite trä så länge. Aj! Aj! Ta den. Nej. Seriöst. Nej, vänta, just det. Miss. Ah, ja. Ah. Ska vi se. Ta planker. Så. Ska vi se. Kom då. Ta den. Harming. Nej, jag dog. Ah, typiskt. Ah, ja. Slash liv. Ah, ja. Vi får försöka igen. Det där gick ju ingen vidare. Hoppa bara in. Vad tar vi? Vi kan ta clouds. Hoppar vi in. Aha, det var den här igen. Ja, jag tar warrior, vote. Aha, vilken tid? Dag, natt eller skymning? Vi tar skymning. Jaha. Jaha, det gick inte. Strunt samma, vi väntar då. Ska vi se, vi väntar. Vi är 10 pers just nu, vi behöver vara 16 för att starta. Kom igen. Så ja. Det som är skönt att, eller med den här servern eller med det här är att det är inte så lång liksom nedräkning från att det är fullt. Så här. Så fick vi en shield wand. Ja, det är bra. Sköld, lite block. Lite mer block. Här. Fick vi nu, fick ett svärd med sharpness 3. Riktigt bra. Så får vi... Såna här grejer, ja. Så fick vi, vad heter det? Ska vi se, jag tänker så här. Vi bygger oss över dit. Så. Vad fick vi där? Vi fick ett regeneration wand. Ja, men det är bra. Och så får vi lite tools utmärkt. Än så länge går det bra. Då kan vi hugga diamant. Och så hittar vi... Nej, men titta, det finns ju lucky block här under också. Oj då, hål. Det var inte något som jag ville ha däremot. Yxa, yxa, yxa. Så. Frågan är hur mycket skada är den där? 7 skada. Ja, jag vet inte, vi får kika hur mycket, vad heter det, ett diamantsvärd ger. Det borde ju vara starkare, kan jag tycka. 7, ja det är det i bas. Sen så förtrollar vi det. Så vi 8, så är det ännu lite starkare. Bra, bra. Där har vi någon. Hur ser det ut här då? Där borta skulle vi kunna... Hit kanske vi ska gå. Nej. Där har vi någon. Shield. Frågan är... Nej. Där borta är det någon. Som håller på och hugger. Hmm. Nej, vi försöker hitåt. Ska vi se här. Gå jord. Kom igen, kom igen. Så. Kom igen. Lugnt och stilla. Lugnt och stilla. Så, då är vi över här. Lucky block. Diamanthacka, perfekt. Hopp. Diamant. Ge mig...
Så perfekt. Då kan vi göra byxor och skor. Ding ding. Så. Diamant hacka igen. Massa mer järnverktyg. Det är där då. Där hittar vi ett shield wand till. Kom igen. Oj, Blaze. Den dog direkt. Fokusera nu. Kom igen nu, firren. Jag har dessvärre ingen mat, så jag kommer ju hungra ihjäl istället. Jag har allt utom mat. Typiskt, når inte hela vägen dit. Stenblock. Det är bra. Kom igen. Sakta. Så. Ska vi se vad vi hittar för något. Jord. Hur många är vi kvar? Vi är 6 spelare kvar. Shield. Ännu mer sånt där. Zombie. Så. Får vi lite mer rustning. Utmärkt. Diamantsvärd. Pilar. Pilbåge. Kista. Aj! Boom. Åh, jag måste ha mat. Där, bröd. Bröd. Ät. Så, åh nej. Där small det igen. En blixt. Ooh, potions. Pickaxe. Fixar vi lite inventarie. Så. Mat. Regen wand. Shield wand. Verktyg. Har vi något mer vi vill ha? Den där behöver vi inte ha. Vi kan ha en potion på. Eller en poison potion där istället. Ska vi se. Där har vi någon. Ska vi börja be oss dit. Kanske. Så. Fokusera. Så. Så. Fick jag någon achievement. 25 lucky blocks i ett spel. Okej. Ah, ja. Så. Ät. Så. Hugger vi oss igenom här. Alltså han har ju full diamantrustning den där. Så ja. Oj. Kör. Du ska inte ha mycket liv kvar. Kom igen. Där då. Så. Puff. Vad har vi för något? Regeneration. Kasta. Kasta. Vad har vi? Diamant. Rustning. Rustning. TNT wand. Järn. Den. Nej. Den. Där har vi hjälm. Fire aspect blaze powder. Diamant. Så. Vad ska vi ha? TNT wand. Poison har vi. Blaze powder. Man tar en sån där. Vad får jag då? Ja, man får lite regeneration under en kortare sekund. Några sekunder bara. Då hjälper ju inte det så mycket i nuläget. Hur många är det kvar? 5 pers. Okej. Undrar vad den där draken har för funktionen. Den liksom jagar spelare på något sätt. Där har vi en. Och där är en. Okej. Ska vi se. Nej, det är Dragon Breath. Jaha, det är inte TNT. Så. Nådde inte. Typiskt. Jag har inte så mycket block heller. Sten. Kom igen. Fokusera nu, firren. Så. Nej, jag får inte använda den där. Bort så jag inte råkar skada mig själv. Där har vi en. Seriöst, ska den bara stå där eller? Riktigt, riktigt tråkigt. Eller förresten. Får se vad den säger om den här taktiken. Jag får hoppa runt.
hoppa runt. Jag har ju en sån där. Tinty one. Haha. Så. Det gick inte för dig. Jag behöver mer block, så jag tänker yxa, yxa, yxa. Det har jag där. Där har vi trä. Trä. Slå ner all vanlig trä. Så. Ta dem. Så har jag lite mer byggmaterial. Där är den. TNT, vad har jag för något? Har jag någon regeneration? Nej, jag hade inget annat. Okej. Har jag någon mat? Nej, det har jag inte heller. Ah. Ska vi se här. Ser dig där nere. Ska vi se. Vi kör så här. Ta en TNT. Fokusera nu. Där har vi en till. Som håller på att slåss mot Blaze. Alltså, min största far, det kommer vara att jag kommer hungra ihjäl, känner jag. Så. Sköld. Så. Det var inte dåligt. Då har jag ytterligare en förbättrad försvarskapacitet. Ta den. Mat. Yes. Släng under den. Bottle of enchanting som jag inte behöver egentligen. Ät, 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 ät. Hopp, hopp, hopp. Vad är det här för block? Liksom det är nog märkliga isblock av något slag. Här har vi massa villagers. Där är den. Jag har inte TNT wandet i närheten. Boom. Jaha, det var inte så. TNT. TNT. Ta en sån där, där. Boom. Du vill väl att jag ska komma ner, misstänker jag. Parkour. Haha. Ska vi vara vid 9 sekunder kvar. Sen är den här laddad igen. Så kan vi avfyra en till TNT. Puff. Den gick inte. Ah. Ledsen. Det gick inte alls. Ja, ah, det är det där som är shield one. Det är väl det de här glasblocken kommer ifrån. Alltså, seriöst. Så. Det här kommer inte att ta tid. Ah, ja. Förr eller senare kommer han ju ramla ner på grund av att de tar slut med block. Oj då. Tjena. Ah. Hur är det här? Man ser inte var det var block någonstans. Block. Slå sönder. Yxa. Där. Så. Nu har han tagits upp också. Puff. TNT. Puff. Spring. Re-en wand.
Aj. Brinn. Brinn. Vi kör. Spamklick. Det gör inte så mycket skada. Men det knockar i alla fall ut den. Blaze. Bort med dig. Så. Bort. Bort. Hur många är det kvar? 3 pers. Kom igen. Var kan de vara då? Är frågan. Jag är så rädd att det någonstans inte ska vara glas. Oj, där var den. Så, där dog den. Den hade inte så mycket liv kvar. Ah, ja, en kvar. Block. Så, ta för säkerhets skull. Det vore ju så otroligt pinsamt om man skulle dö nu på slutet på grund av en sån där grej. Så, slå bort. Det är någon kvar som har gjort någonting. Är det någon som har suttit liksom och hamstrat på massa armor eller någonting? Som mest bara suttit och väntat, eller vad är det frågan om? Där har vi trä. Jag behöver ju ha mer trä så jag skulle kunna brygga lite mer. Vad har vi för någon? Det är Fredrik Fob. Fob kanske. Jaja. Ska vi se om vi kan hitta den personen. Hopp. Här har vi massa hönor. Det är också bra. Det är ju någon mat i alla fall. Det känns som fel att man kan inte sitta och hålla på och grilla kyckling just nu dock. Där. Så. Då så. Vad i hela friden? Var är du? Sitter den och gömmer sig någonstans? Eller vad är det frågan om? Skicka in en TNT där. Ska vi se om vi hittar något. Nej, ingenting. Alltså är det någon som sitter bara och gömmer sig? Jag ser ingenting som rör sig nämligen. Så att... Det är lite irriterande när man inte hittar någon. Eller någon. Det är en person som jag letar efter. Men att det är så här när man inte ser varandra. Är det så att den gömmer sig någonstans mitt inne i allt det här är frågan. Jag kan ju behöva mer mat. Så vi kan ju hoppa upp hit och kika om vi kan få något från de här lucky blocksen, tänker jag. Så. Gör lite sådär för säkerhets skull. Aha. Så. Det var ett slime. Slimespö. Det behöver jag inte ha, känner jag. Pilar. Ja, men den var ju enchantad, den där pilbågen. Så den tar jag gärna emot. Jaha, det var en sån där som har så lite durability. Vi tar med den i alla fall. Jag vet inte om jag kommer använda den där emot. Så. Men vad i hela fiskefjället? Blaze. Diamantsvärd. Aj. Så. Alltså nu... Ja, vi kan ju bara ta en reinvand. Alltså, var är den? Och vad gör du, liksom, drake? Hjälper du till på något sätt? Den slår ju bort block allt eftersom, men... Ah, det är de där man får de här Fire Aspect Blaze Rodsen. Det är från Enderdraken. Nej, från Blaze menar jag. Inte från Enderdraken. Så vad är frågan om? TNT. Nu latchar väl oss lite så här. Vad i hela friden? Är det någon som liksom sitter och gömmer sig och har det jätteroligt? Så jag hide and seek. Alltså jag är inte på humör att köra det. Liksom. Vad drygt det här är.
Jag har full diamantrustning och så vidare, så att jag har är väl förberedd. Däremot så är jag dåligt förberedd på att hitta en motståndare. Där ser det ut, där var det hål. Vi ser, är det något man kan se något namn? Nej. Oj, caps lock. Så. Så var hela friden. Var är det någonstans? Liksom, det här är ju liksom inte... Där är det. Där är den. Se den nu. Hopp, hopp. Nu så. Nu kanske vi kan hitta på en liten taktik. Vi kör så. Alltså han håller på där. Alltså han har gömt sig in i obsidian. Okej. Skickar vi en TNT? Aha. Där föll den ner. Ja, jag vann. Yes. Bra. Skönt att vi hittade han till sist efter nästan 20 minuter. Ja. Det får vara allting för dagens Lucky Island. Det började ju inte alls bra, men sen fick vi till det på slutet. I alla fall, ni får som sagt, IP ligger till servern om ni vill testa själva i beskrivningen. Och som sagt, gillar ni avsnittet får ni jättegärna trycka på tummen upp. Och så får ni också jättegärna kommentera och med förslag till förbättringar eller förändringar till kanalen rent allmänt. Eller om ni bara vill kommentera någonting som hände i innehållet. Sen så får ni också jättegärna trycka på prenumerera för att inte missa nästa spännande match i Lucky Island eller någonting helt annat. Ja, det var allt för mig, så tack för att ni har tittat och vi syns helt enkelt i nästa avsnitt. Så säger jag så. Adjö, fiskespö. Hej.